Det måste vara Kasper i alla fall. Nej. Är det bästa då? Tjäder. Ja. Vi har lett efter han 4-5 dagar till nu, jag har inte sovit. Kolla, kolla, jag har kul på bilen i grejer. Jag ska göra kaos. Jag ska klippa hans tung. Klippa öron. Jag ska göra kaos. Sen efter det, jag ska göra, ge han till polisen. Utan huvudet, du vet. Utan huvudet, du vet. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. För vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. För vi ska göra kaos med han. Kolla, kolla, jag har fullt på bilen i grejer. Jag vill inte att ni ska säga någonting, men jag har fullt i grejer. Och jag ska ta han. Och inte polisen ska ta han, jag ska ta han. Jag står om polisen. Det är gänger som detta som bekymrar politiet i Malmö nå. Att de ska få tag i skyttaren först. Eller kanske bara en de tror är skyttaren. En person som befinner sig i Sverige får använda sig av rättegångsbalkens regler som säger att man får gripa folk som gör sig skyldiga till brott. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. För vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. För vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. För vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. Ja, vi ska göra kaos med han. För vi ska göra kaos med han. Men då ska det vara när man gör sig skyldig till brott. Att köra omkring och leta upp någon man tror har gjort brott, det är absolut förbjudet och det är högsta grad olämpligt. Vi ska ta han och ta hans familj och ta hans namn, efternamn, vem? Efternamn, samma efternamn till han. Alla, och en gång de ska dö. Må vi ta på låten och lyssna han dö. Garanti. Ja, vi ska göra kaos med han.